3, 2, 1. Tamamdır. Tek. Lint. Hey. A green. Okay, green. Deke bariyer. Gir bariyer. Tidepe. Han ska komma hit eller? Men har backa lite för det står en add i mitten typ. Eller sånt. Beat. Det där blom. Bopp om Erik. Stå inte kvar i de här. Gud bra. Tantar. Kan jag föra sack om det finns kvar? Nej. Ja, armbåge. Tack. Beat. Kom igen nu då. Kom igen! Kom igen. Ta han! Yes. Döda den då. Ni är bäst i världen. Yes. Kom igen, kom igen. Yes. Ja! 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 Fan vad svårt det var.